tryckaren från Linus Wahlqvist ger frispark för Abdo Saidi. Ja, som sagt, det gäller Stefans arena, så kan man säga. Men just att spela lite mer på gränsen var lite fulare. Gör en bra fint inåt. Buss vinner tillbaka mot Eid, vidare mot Bojanic. Här kan det gå fort framåt för Hammarby när Mohanad Jah sätter fart. Dålig passning sen ut mot Abdo Saidi. Här kan många grönklädda som är på språng framåt, Berisha bland annat, men undan då Skulason. Och det var ju något man skulle se upp med, vad han inne på Glenn Riddersholm inför matchen. Hammarby seriens bästa lag på fasta situationer. Och titta här, 8 av de där 42 gjorda målen har kommit från just hörnor. Ja, de har ett helt smörgåsbord med massa olika former av varianter. Vi ser hur upp med två här nu, ser mycket tveksamma ut där faktiskt, assisterande. Skickar upp mot Saidi, här är Jazz. Bra vändning. Ut mot Gustav Ludvigsson. Ludvigsson och Berisha som kom där i bortre. Här är hörnan då framför den där Norrköpingsklacken. Och han har Jazz den här gången. Lyfter in och här borta finns även Kurtulus. Baka i Norrköping, Norrköping, utan flyttade ju sen vidare till BP. Ja, läcker. Det kan överlappa. Abdo Saidi utmanar. Här kommer Gias. Det är blåst. Nej, det var fördel. Där skulle kanske vara det frispark, men så sparkar ni backen där, Sodra. Guys. Ja, den viss kvalitet på 100 gram. Här kommer inlägget och där fanns. Men Norrköpingsspelare sist på bollen tyckte domarteamet. Ja, då är det de som bestämmer. Och fäckte hörnan då för de grönklädda gästerna. Mohanad Jah lyfter in den här. Vinner tillbaka. Yes. Yes, med inlägget då. Här inne finns Ludvigsson. Bojanic gör det där bra. Ut till Besara igen då. Många grönklädda kvar in i straffområdet. Här kommer inlägget undan av Anton Eriksson. Är det självmål eller? Ja, är han på den Saidi eller är det Skulason som är sist på bollen? Ja, Skulason. Mellan.
Sara. Jazz lyfter in där borta, finns Ludvigsson undan då av Anton Eriksson. Jazz lyfter in. Jazz fortsätter att när man tagit ledningen i Allsvenskan den här säsongen. Bra tempoväxlingar, inte bara passar runt utan det kommer i djupled ibland också. Så fyller man upp den här boxen med mycket spelare. Tufft att försvara. Besara. Tack till Levi. Full av Japp. Det inhoppet nu för nyförvärvet från Mjällby. Jazz. Allt som man vill. Så han behöver man få in i spelet på ett mycket bättre sätt. För hans skull men också för Norrköpings skull. Det är lite roligare att jobba också eftersom man får lite bett. Nu kommer Hammarby pressen där. Och Hanad Jazz kan sätta fart på det här sättet. De kommer i bredd nu Hammarby-spelarna. Här är Naib Besara. Jazz. Offside. Lagan uppe på, vet om Berisha. Ska inte gnälla på det. Bra passning Hammarby. Och här kommer Mohamed Jazz. Jazz avslutar själv med vänstern. En tag på Berisha. Och Wahlqvist tvingas skicka ut till en ny hörna för Hammarby. Hela tiden och vi ser hur mycket Norrköping orkar det här nu. Nu har man 2-1 att gå på ändå så det borde ge energi. Jazz. I den här matchen. Det krävdes 9 stycken i den första halvleken innan det gav utdelning. Självmål från Skulason då. Här är Kurtulus. Besara. Jazz. Med att få ordning på bollen. Jazz. Inlägget är bra in mot Joel. Boateken tappade poäng hemma mot Degerfors igår. Ett Hammarby som alltså möter tabell 2:an Djurgården i nästa omgång. Har det blivit? Jag är nu uppe i 18 mål då på fastan. Den här gången är det Mohamed Jazz. Jazz lyfter in mot bortre. Undan av Oskar Jansson. Vart landar bollen hos Besara? Ut till Jazz igen. Många grönklädda kvar in i straffområdet. Här kommer inlägget från Jazz. Rakar ryggen på Sigurdsson. Oskar Jansson kommer ut, boxar undan på nytt. Peking-fansen efter en tung period i Allsvenskan